över 10 spänn. Som gör att vissa människor blir jättebra. Och så fem nu. Så här, men det tar ganska lång tid att framkalla. Vad var det hände, André? André håller ju bara på med sig. André, vad gör du på? Jag vet att det finns som Mats. Ja, det är Mats. Mats. Eller? Jag har varit med den. Sen då? Ja. Men det är inte så bra som att vi är. Jag blev hatad. Me. So the shadows can dance away while I sleep. There's no love left here, there's no love left for me. This will break me and I can hardly breathe. Go! There's no reason to speak. We're all liars and we're all liars and thieves. There's no weakness in me. There's no shame in the feet. Go! Kärlek ni kan ge mig. Rappar på att ni ska hinna med. 1, 9, 4, håller på. 1, 9, 4, 5.